Först kom försvarsadvokaten. Klockan var 12 Londontid. We are still hopeful that the matter will be resolved in this country. We still remain very optimistic about our opportunities on appeal. Det här är något som inte glädjer hans anhängare. It seems that it is making a mockery of our judicial system. There is nothing that I have seen happen in this country before in my lifetime, and this is unprecedented. Jag tänker att det är ganska irrelevant, att det är helt uppenbart att det här är någonting helt annat politiskt, att det har att göra med vad han har gjort på WikiLeaks, att det är därför han blir behandlad på det här sättet. Och så huvudpersonen själv, fri mot borgen, men med största sannolikhet på väg att bli utlämnad till Sverige. There was no consideration during this entire process as to the merit of the allegations made against me. No consideration or examination of even the complaints made in Sweden. Julian Assange ska alltså överklaga beslutet. Det märkliga svenska och internationellt uppmärksammade rättsfallet är alltså långt ifrån över. Beslut i ärendet kan komma först om 2 eller kanske rent av 3 eller 4 månader. Är det många som tror att om han skickas till Sverige så är det större risk att han kommer att skickas till USA från Sverige? Och det skulle ju vara helt fel. Ja, alltså det är ett självklart beslut faktiskt, och det är något som har varit känt för de som är insatta i det här ärendet sedan länge, att något annat beslut hade man inte kunnat tänka sig. Han hävdar ju att han är oskyldig, och det har han all rätt att göra. Men då borde han ju faktiskt komma hit. Jag förstår inte riktigt varför han inte vill det. Jag vet att han talar om att han kanske kommer att överlämnas eller utlämnas till USA. Det är ju så att det kommer inte att ske, men risken att det skulle inträffa, den är ju större så länge han är kvar i Storbritannien.